Lige dunken sin frei, wer kann sie erraten? Dalen i dam. I Visby på Gotland, där finns Anders Holmberg. Här är det Sverigedemokraternas dag idag och partiledaren Jimmy Åkesson, han tog upp sexövergreppen i sitt tal. Ja, du säger i talet här att den senaste tidens övergrepp är resultatet av förra årets stora invandring. Hur vet du det? Men det jag säger är att det här är tydligt kopplat till i synnerhet män med utländsk bakgrund. Hur vet du att det är så när det gäller de här festivalerna vi pratar om? Ja, det är ju de som har utsatts för det här som har berättat. Men det är ingen dömd i de här fallen? Nej. Hur vet du då att det är så här? Ja, utifrån de berättelser vi har hört så är det så. Det var likadant, Köln nämndes här i ett inslag tidigare. Det var ju samma sak där. Det var män med ursprung i andra delar av världen. Och det är ju så. Och vill man inte tro på det, då kan man ju låta bli. Men jag menar att vi gör oss själva och de som utsätts en väldigt otjänst om vi förnekar att det faktiskt är så att det här har kulturella betingelser i grunden. När det gäller de festivaler som har diskuterats här och som du pratar om i ditt tal, om vi bara står fast, vet du att det är så att människor med utländsk bakgrund ligger bakom? Och att den stora invandringen är förklaringen? Att människor med utländsk bakgrund ligger bakom en stor del av de övergrepp och trakasserier som vi har sett, ja, det vet jag. Att man ens förnekar det, ens ifrågasätter det, tycker jag är väldigt märkligt. Ja, men vet du att det är så i de här fallen? Jag undrar, eftersom ingen är dömd. Nej, det hände ju typ förra veckan. Att ifrågasätta att det här är ett fenomen som är kopplat till företrädesvis män med utländsk bakgrund. Jag tycker då gör man sig bara löjlig faktiskt. Det är ju, ja, det vi ifrågasatte var vad du visste om just det här, de här fallen, de här festivalerna. Ja, det är ju som jag sa, jag vet inte hur många gånger jag har sagt det nu utifrån vittnesmål vi har sett och de polisrapporter vi har läst, så har det ju varit så. Och det får du ifrågasätta om du vill, men det tycker jag, du gör det där bara löjlig faktiskt. Okej. Okay. Om man gör så, jag fortsätter ändå, om man gör så och pekar ut människor med utländsk bakgrund utan att någon är dömd, utan att man vet exakt hur det ligger till, den här splittringen som du säger att du vill kämpa emot, bidrar man inte till att öka den då? Det man gör genom att tala klarspråk i de här frågorna är ju att man ökar möjligheten för människor att öka sin egen trygghet, att vara observanta. Och det är klarspråk även om man inte är säker på hur det ligger till? Jag är helt säker på hur det här ligger till. Jag har inte hört någon annan människa ifrågasätta det förutom du nu. Jättekonstigt. Vi gör en väldigt märklig nyhetsvärdering och prioritering. Ja, men den gör vi. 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 Dags nu för politikerveckan i Almedalen och idag är det Socialdemokraternas dag, Anders. Och ikväll var det en manifestation här i Visby. Den del som har fått mest kritik när det gäller flyktingpolitiken är den som handlar om att de flesta flyktingar inte längre ska ha rätt att återförenas med sina familjer, med sina barn. Och en av dem som det gäller finns här på Gotland. Sia Karimi är 14 år och han bor på ett familjehem utanför Visby. Sist Sia Karimi pratade med sin mamma, sin bror och sin syster var flera månader sedan. Då... Sia Karimi, 14 år, som alltså bor på Gotland och som avslutade med att be politikerna om att inte göra det så svårt för honom och för andra flyktingar. Hur skulle du förklara för honom som har flytt till Sverige att han inte ska få träffa sina föräldrar? I fjol så tog Sverige emot 163 000 asylsökande. Vi hade en dramatisk ökning. Vi har fråga, Sia Karimi här, han längtar efter sin mamma. Det förstår jag. Skulle du ha gett den här förklaringen till honom? Jag förstår det och har den största respekt för det, men det fungerar inte. Vi hade kunnat hamna och i situationen. Återigen, jag får bara fråga, för det är en 14-åring som sitter och längtar efter sin mamma. Skulle du ha sagt det till honom? Hela EU måste ta sitt ansvar. Eller hur skulle du ha förklarat för honom? Det finns ingen möjlighet. Jag tror att det är många som har hört både dig och andra politiker förklara bakgrunden till de här besluten. När det gäller Sia och när det gäller föräldrar som har kommit hit som kanske har sina barn i flyktingläger i Turkiet eller ännu värre i Syrien och som inte får återförenas med dem. Vad är ditt råd till dem? Vad ska de föräldrarna som är här göra? Det är klart att jag förstår att det är en svår situation, men vi klarar det inte det. För Sveriges del, men vad är ditt råd till dem? Absolut, men det var inte frågan. Frågan var, vad är ditt råd till de här föräldrarna som kanske har sina barn kvar i Syrien och som är här?
att jag har också ett ansvar för att se till att välfärden här fungerar. Vi kan inte ha en ordning där vi inte ens har rum för natten. Vårt stora integrationsproblem, det är i så fall att vi kommer att sakna bostäder för dessa. Vi kommer att sakna skolor, inte klara sjukvården, och det är det som vi måste hantera som ansvarig regering. Jag förstår det, men, och det gäller ju för Sverige. Jag undrar över de här människorna, och det är ju du som ändå står bakom den här lagstiftningen som innebär att de inte får återförenas med sina barn. Vad har de för alternativ, de som har kommit hit utan sina barn? Men jag kan inte svara för alla enskilda människor. Jag bara undrar vad de har för alternativ, de här människorna som kommer hit. De har sina barn kvar i Turkiet kanske, eller i Syrien. Mm. De kommer hit. Vad ska de göra? Jag förstår att detta är svårt. Men... Och då får man ta att det blir barn som inte får vara med sina föräldrar? Det andra bekymret är naturligtvis att vi inte har bostäder till alla. Att vi inte klarar skolgång. I din första regeringsförklaring så meddelade du att ni skulle göra barnkonventionen till svensk lag, ett arbete som pågår just nu. Och där står det, citat, ett barn ska inte skiljas från föräldrarna mot deras vilja. Hur rimmar den här nya lagen med barnkonventionen? Vi är i en mycket exceptionell situation. Hur rimmar det med barnkonventionen? Och vi inför en tillfällig lag. Jag måste också hantera en situationarisk insats. Och hur det rimmar med barnkonventionen? Vad säger du om det? Väldigt märklig nyhetsvärdering och prioritering. Ja, men den gör vi. Herr Erlander, antar att ni träffar ett ungt par som ber om råd. Jag förmodar att det händer också i verkligheten. Och de vill gifta sig, men de har ingen bostad. Och de är heller inte rika. Vilket råd ger ni dem då? Ja, de får ju ställa sig i bostadskön givetvis. Det är den enda tröst som ni kan ge dem, att stå där och, om de är i ett normalfall, vänta 10 år kanske om de bor i Stockholm. Om de bor i Stockholm och vägrar att ta någon bostad utanför Stockholm, då blir det nog så. Är det inte en klentröst för ett par i början av 20-åren som vill skapa sig en framtid tillsammans? Det är givetvis inte tillfredsställande, men det finns ju bostäder utanför. Bostadsmarknaden är besvärlig för närvarande, men det kommer säkerligen att gå över. Den målsättningen är oförändrad. Vi tror ju att bostadsköerna ska kunna bringas ner.